Hej på er och välkomna till en Get Ready With Me. Det var länge sedan jag gjorde en sådan. Så att here I am och jag ska ju göra en riktig färgglad sminkning idag har jag tänkt. Jag kommer använda den här paletten. Den har verkligen alla regnbågens färger och jag har tänkt att vi ska göra något med gult och rosa idag. Och bara ha det trevligt, prata med varandra och ja, jag tycker att vi sätter igång. Jag ska börja med att lägga primer. Och medan jag väntar på att min primer sjunker in så kan jag stolt presentera samarbetspartnern jag har för den här videon. Och det är nämligen Depop. Till er som inte känner till Depop så är det en app där man kan både handla och sälja second hand. Och som ni vet så älskar jag second hand. Just för, alltså inte nog med liksom miljöaspektet. Men också det här med att ens plagg som man kanske inte får användning för kan gå vidare till någon annan som kommer använda dem ännu mer liksom. Att plaggen får leva vidare. För de behövs ju inte slängas liksom. Och när man handlar second hand så kan man verkligen hitta så unika items som man inte kan hitta någon annanstans liksom. Och Depop är ju superenkel att använda. Att sätta ihop ett konto, det tar bara några minuter. Och så kan man handla och även sälja själv. Busenkelt. Och sen vill jag tipsa er om den här funktionen som ligger på söksidan där det redan finns utsatt massa olika kategorier. Vi snackar tröjor, toppar, jackor, väskor, mer mera. Vilket gör det superenkelt att navigera sig i appen och kolla vad som finns helt enkelt. Så jag har rensat min garderob och hittat lite grejer som jag själv inte får användning för så mycket längre. Då vill jag sälja dem till någon som kommer använda dem så mycket mer. Och de är verkligen jättebra. Skick helt enkelt. Först ut har vi ett superfint linne i en mintgrön färg och den har ett klarblått tryck på sig. Sen så har vi en jättefin grön blus i ett lite så här shiny material och knyte i midjan. Sen så har vi den här tie-dye-toppen i rosa och lila med knäppe fram och den är trekvartsärmad. Sen så har vi de här skitsnygga jeansen, men jag har så många jeans att någon av er ska givetvis få rocka de här. De är lite pösiga i benen och har skitsnygga slitningar. Och sen så har vi de här kostymbyxorna som jag verkligen har älskat genom åren. De sitter verkligen hur snyggt som helst. Och är i den här jättefina dusty pink. Sen så har vi den här skitsnygga jackan. Den är då svart lack, lite kroppad i modellen, sitter skitsnyggt. Jag använder ju inte så mycket svart längre så det är lite synd. Hade det varit i en annan färg hade jag verkligen använt den. Sen har vi den här jättefina höstjackan i rosa, brun och vitt checkered. Den har jättefina knappar och en krage med lite så här teddy tyg. Nej men alltså, så fin. Sen så har vi den här väskan som är vit med liksom fake croc material. Den är verkligen skitsnygg, passar till allt. Bra längd på den. Oh, nice. Och sen till sist har vi den här svarta lackväskan och oj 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 vad cool den är. Men jag använder ju inte så mycket svart längre som ni vet. Och den har jättesnygga silverdetaljer med knäppet och den silvriga kedjan. Så jag kommer ta och lägga en länk till Depop i min beskrivning och jag heter Miss Lisabelle på Depop. Busenkelt. Alltså det är verkligen så mycket som händer utanför där jag bor. De håller på att riva något himla typ parkeringsgarage. Och så ska de typ bygga nytt. Alltså det händer så mycket här. Det bara byggs massa nytt. Which is fun. Men det låter ju såklart lite. Och så finns det något bättre än nynopprade färgade ögonbryn. Alltså det är ju svårt att slå. Och jag tycker att dessa videos är en perfekt stund att kunna catch up, prata lite om hur man mår, vad som händer i livet helt enkelt. Så att ni har fått ställa lite frågor till mig som jag tänkte jag ska prata om nu. Så jag har fått en fråga om hur jag tar mig upp ur sängen på morgonen. Och vissa dagar är det ju otroligt mycket svårare än andra. Och jag har lärt mig att visst, man behöver pusha sig själv, men givetvis till en viss gräns. Och jag har ju varit en sån person att jag planerar mina dagar och blir inte som jag tänkt. Typ så här, ja, jag vaknade i helt fel mood, så är typ min dag förstörd. Och jag försöker verkligen jobba på det hela tiden, liksom att det ska inte hindra mig i min vardag.
Utan då har jag mitt motto som jag har nämnt tidigare. Det är att jag gör det jag kan med de möjligheterna jag har för den dagen. Det är liksom mitt livsmotto. För då gör man så gott man kan. Och så har man inte den pressen på sig själv. Så vissa dagar är jag hur aktiv som helst. Jag åker från dit till hit och gör massa ärenden och jobbar och allt sånt där. Och andra dagar ligger jag i soffan och kollar på serier. Och det är på det sättet som jag lyssnar på mig själv och min kropp liksom. För annars blir det bara pannkaka. Och vissa dagar känner jag att okej, jag kan pressa mig själv. Och vissa dagar känner jag att nej, alltså jag kommer bryta ihop om jag pressar mig själv, helt enkelt. Så lyssna på ens kropp, helt enkelt. Kul fråga. Kommer det fler städvideos? Roligt att du uppskattar dem. För de är roliga att filma. För jag tycker det är så himla therapeutic, liksom. Säger man så. Att gå runt och städa och lyssna på podcast. Och ja, det känns mysigt att se liksom förändringen. Liksom. Hur bra det blir när det är klint, liksom. Jag brukar ju fixa och dona i mina vloggar. För det är väl någonting man gör liksom i vardagen. Men att göra helt dedikerade, vad heter det, städvideos. Det får jag absolut ta och göra igen. För nu var det ett litet tag sedan jag verkligen gjorde det. Jag har ju blivit lite besatt av städning. Alltså jag tycker att det är kul liksom. Och jag kollar på städvideos på YouTube. Och igår när jag var på Ica Maxi så gick jag och kollade det här på städavdelningen och jag köpte med mig någon himla rengöringsmoss och bara, åh, jag ser fram emot att få prova den här. Alltså kärna, vad har det blivit av mig? Vad har det blivit av mig? But I kinda like it. I like it. Jag trodde aldrig att jag skulle komma till det stadiet liksom, att jag tycker det är kul att städa. Vad har du för relation till mat och träning idag? Det här är verkligen ett ämne som jag hela tiden pratar om på min kanal. Nu ska vi se, där är min borsta. Det pendlar så mycket upp och ner hela himla tiden. Alltså, en recovery är ju aldrig spikrakt uppåt. Utan det går ju upp och det går ner. Det är liksom varje gång jag ger en uppdatering så är det ju så olika. Ena gången så är jag så här, det går så bra, wow! Nästa gång bara, det går inte bra! Och så här. Men i dagens uppdatering så kan jag stolt säga att det går bra. Vilket är alltså så himla sjukt. Ibland så blir det så att man bara står och stampar på samma ställe. Och så blir man frustrerad att det inte går snabbare. Men nu känner jag typ de senaste 2 månaderna att oj. What a difference. Alltså kära någon vad. Det har hänt grejer. På den här tiden så har jag knappt tänkt på mat. På det sättet. Det är så här att jag får ångest över vad jag äter. Utan jag har bara haft positivitet kring det liksom. Att jag är stolt över hur långt jag har kommit. Och att jag kan njuta av maten, vilket är så det ska vara. Och med träningen samma sak. Den har ju varit otroligt kämpig. Träna. Jag har ju typ inte kunnat träna. För att jag inte kunnat göra det hälsosamt. Men nu så jag började med gym. Så har det gått hur bra som helst. För att jag har skiftat fokuset från liksom utseende till styrka och mentalitet. Jag tänker liksom inte på hur jag ser ut utan jag tänker på utvecklingen jag gör i liksom wow, jag känner mig starkare idag och jag klarar av att ta mer vikt och det är så kul att se den utvecklingen. Jag tänker inte ens på min kropp vilket är så sjukt och jag känner mig pigg och glad och en bra start på dagen, ja. Det är sjukt det där. Och jag tycker att det är kul, jag har aldrig tyckt det var kul att träna. Things change apparently. Min favoritmening just nu. Things change. Men det är ju verkligen så att sånt här händer ju inte på en natt. Alltså kärna, jag har haft en ätstörning sedan jag var 13 år. Jag är 20 nu liksom, alltså. Det är en lång väg.
Men it pays off. Ens hårda arbete för att bli frisk. Hur ofta bör man prata i telefon i ett distansförhållande? Jag tror inte att det finns något bör. För att alla förhållanden är olika och alla människor är olika. Och fungerar olika och behöver olika. Så att därför måste man ju lyssna på sig själv och lyssna på sin partner. Vad som funkar bäst för en. Så att jag kan absolut inte säga vad man bör och sånt här. Utan jag kan bara tala utifrån egna erfarenheter när jag och Carl hade distans. Vad som fungerade för oss. Vi facetimade väl inte varje dag. För att ibland är man ju upptagen givetvis och gör någonting annat. Men vi försökte ändå liksom flera gånger i veckan att prata facetime, catcha upp liksom vad man har gjort i veckan och vad man ska göra. För det kände vi var väldigt viktigt liksom att visa intresse för den andras liv. Trots att man liksom inte kan vara där. För att vi bodde ju liksom 5 timmar från varandra, 40 mil liksom. Så att vi hade ju inte möjlighet att prata liksom varje dag i och med att Carl har ju speciella jobbtider och så. Men vi hördes alltid på Snapchat under dagarna. För då var det liksom lättare att bara skicka någonting sådär. Kolla vad jag har lagat för mat. Och då blir det såhär, man engagerar varandra liksom. I ens förhållande. Så mitt tips är att lyssna på dig själv. Vad behöver jag? Prata med ens partner. Vad behöver du? Vad känner du? Och kom fram till någonting där liksom. Det jag tänker ifall det är gult på ögonlocket och kanske typ rosa här under. Kanske lägga in rosan i creasen. Det blir nog bra, vi får se. Alltså, jag har aldrig någon plan riktigt. Jag vet bara vad för färger jag skulle vilja ha till det jag har på mig. Och så leker jag fram någonting. Och det är det jag tycker är så roligt med kläder och smink. Att man kan matcha ihop det så kul. Vad är jag mest stolt över? Jag skulle nog säga att jag är nog mest stolt över min personliga utveckling. I och med att jag har kämpat med psykisk ohälsa i så många år. Så är jag så stolt över hur långt jag har kommit. Och att jag liksom fått ett kvitto för mig själv att det blir bättre. Det kan kännas skit i stunden, men det blir bättre, det är bara att hålla ut. Kämpa och lära sig själv och ta hjälp. Så jag är verkligen så stolt över min personliga utveckling. Att jag vågat flytta ner hit, det hade jag aldrig trott. Men I'm here and I'm alive. Lär känna mig själv, vem jag är, vad jag tror på, vad jag vill i livet. Bli min egen person och bli den powerkvinna som jag alltid drömt om att bli. Och sakta men säkert så börjar jag närma mig det. Jag tänker jag ska gå in med lite rosa på nere i fransraden för att känna av hur det känns. But I think it will be cute. Joho då. Ska se, jag ska lägga lite typ rosa glitter här, tänker jag. Åh, kolla! Ja, för jag känner mig typ som Nicki Minaj. Säger man så? Nicki Minaj. Cute! Och nästa fråga är planen för kommande tatueringar. Alltså efter jag hade gjort dem som jag nu så tänkte jag så här, nu kommer inte jag göra på ett tag. Jag tänkte så här, nej men nu har jag gjort dem som jag vill göra och nu har jag inga andra idéer så då är jag väl klar. Alltså när man har börjat med tatueringar, man blir inte klar känns det som. För att jag har fått ett lite sug igen på att göra någonting. Och jag har lite idéer men de vill jag nog hålla lite på. För mig själv, inte för att jag kommer på dem men ja, det var kul att spara till
en video i så fall. Men jag tycker verkligen om de tatueringar jag har gjort. Och jag tycker att de är så fina och verkligen jag. Och ja, det är väl också ett sätt att uttrycka sig själv på. Sista frågan nu när jag ska göra läpparna. Hur går det med magen? Har det ordnat upp sig nu när du bytt ut vissa grejer i kosten? Det har varit en bra period nu i typ en månad, vilket är så skönt och hoppfullt att det kommer vara bra. Jag känner att jag har hittat en bra balans i liksom vad jag klarar av. För jag tror helt enkelt att jag har en känslig mage helt enkelt. Och sen så var ju det här med gluten. Jag gjorde ju ett test och då var det ju att jag enligt det testet var glutenintolerant. Jag har dock inte hunnit göra något mer test. Men för mig är det inte hela världen så att minska på gluten liksom. Jag har börjat äta glutenfritt med pasta och såna saker. Och sen laktos har jag tagit bort helt och hållet, just in case. Och det känner jag har funkat jättebra. Så att jag dricker ju laktosfri mjölk. Jag känner att jag har hittat något som funkar. Och att jag inte har ont i magen så ofta. För nu har det faktiskt ett litet tag sedan. För det är ju verkligen inte kul att gå runt och ha ont i magen. För att hela ens humör blir ju bara trist liksom. Och sen så tar jag också såna här, det är några typer av tabletter för magen som också har funkat väldigt bra. Men wow! I need to take some pictures! Here's the final result! Alltså kolla! Ögonsminkningen, alltså jag älskar det! Med det gul och rosa, det passade så bra tillsammans. Ändå liksom lite så här edgy med den här eyeliner, men samtidigt ser lite färg och sen en bra kombination. Glöm nu inte Depop som jag pratade om i början av videon. Gå in och följ mig. Kolla in mina annonser för där får man vara snabb om det är någonting man gillar. För det är bara en av varje grej. Så är det något ni gillar så får ni snatch it up. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!